Jag tror jag skulle filma marken. Nej, jag ska ta upp den. Den andra känns bättre. Jag har tagit mig upp till Gävle. Det första vi gör är att gå på Mio. Roar vi oss stort. Hej! Hej! Hur ser den nörden? Hej! Nej, den andra är bättre. Den här blir inte. Ola, Emma ska köpa en ny soffa. Vilket de kanske blir av med sin gamla redan idag. Läskigt. Men läskigt gubbis här, de kollar på en. Ja, det vet jag inte, men det kan han vara. Vi är på väg till järnvägsmuseet. Stora turistmålet här i Gävle. Nej. Så är det största. Absolut. Kunde varit det. Vi ska gå på en dansad visning och vi befinner oss just nu 700 år tillbaka i tiden. Och, det är skog runt omkring oss. 700? Ja, 700. Jag tyckte de sa 100. Som 100. Ja, 700. 700 blir lite väl långt. Jag tror det var 100. Jag känner att vi är lite 100 år tillbaka. Ja, nej, nu du säger det. Ja. Jag har inte vaknat än. Vi kan skylla på det. Klockan är bara 12. Det ser som gräs. Man lever ju här. Det där är en liten kvalv. Gullig. Ja. Och det är min plikt och skyldighet att ge er dryga böter ifall jag säger i järnvägsspåret. Mitt namn är Sylén och jag är banmästare, chef för den här sträckan. Jag ser över de här banvaktstugorna. Det är också viktigt att man inte går i järnvägsspåret och ger er dryga böter. Sen kan man ju dö! Om man blir överkörd av ett tåg och det vill man ju inte. Jag kan ju berätta det för er, hörni, att jag flyttade in här i stugan när han alldeles nybyggd. 1800, ja mitten på 1880-talet var det i alla fall. Och jag kan ju berätta det att inte hade vi telefon på den tiden inte, va? Det är sådana där nymodigheter. Och det så att vi ville något med barnvaktstugan bredvid så var det bara att promenera. 2,5 kilometer dit och 2,5 kilometer tillbaka. Nu kan man ju bara lyfta på luren och säga hallå! Men det gick inte för riktigt. Och inte hade vi några såna här hjulingar heller. Ja, mot slutet när jag bodde innan jag gick i pension så fick jag väl bygga med några. Men annars så var det trögt med det. Men å andra sidan gick det inte så mycket tåg på den tiden. Det gick ju bra det. Men jag och hustru min, vi bodde här i stuga och vi fick tyvärr bara en unge, men det är gott kry i henne. Och som tur för mig nu då, när jag gått i pension, så hade ju hon träffat Karlsson precis då innan, va? Och han blev ju då banvakt här istället för mig. För det är ju så att stugan ingår ju i tjänsten. Så när jag gick i pension då var jag tvungen att flytta ut, Karlsson flyttade in, men Charlotta hon blev ju kvar hon. Och det är ju tur för mig det. Kan jag gå hit och få mig lite god mat och sådär och träffa barnbarnen och så. Det är trevligt. Ja, men Elsa ändå saknar jag en hel del. För hon var drivit från timmen. Ja, hon hade humör hon. Oj, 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 oj. Men som tur var, ska jag säga, så var stubinen lång. Men när det väl brann till, då brann det bara... Jag ska inte säga något mer för det är barn närvarande. Men i vilket fall som helst då. Så hade hon ju ganska gott öga till den här löjtnant Sparre. Ja, ni vet, han som har flög iväg, som rymde iväg där med hon, vad hette hon? Elvira Madigan. Annars så hade hon svårt för militärer, sprättar i uniform som hon kallade för. Och framförallt var det nog Fenrik Wiberg som var orsaken till alltihop. Han var en sån här tidsperfektionist, en speciell människa som man skulle ställa klocka efter. Jag frågar Elsa har min morfar. Nu brukar vi leka med det små. Jag ska precis sån här. Han har det med dem. Jag vi är inne i gamla barnhallen nu för att kolla på själva utställningen. En sak jag lekte med var lite finns på museet. Jag har inte börjat på
på att det skulle sitta folk här inne, så jag hoppar högt. Det syns inte så mycket, men det är värsta soffan där inne som man kan sitta på. Ja, precis. De borde ha det i första klass nu. Jag förstår att du känner lite underklädd när du åkte första klass, om du såg ut sådär. Ja, precis. Jag känner mig som värsta luffan när jag åkte första klass. Jag har hittat min säng för en natt. Var det någon som snackar? Jag tror det var en häst först. Vi befinner oss nu till, på tåget från Gävle till Göteborg. Göteborgs tid, va? Ja, precis. Vi körde studentrabatt, då får man titta sen. Ja, när han pratade om det där med banvallen, då tänkte jag, ja men då gräver jag upp honom och häller salt på oss eller vad. Och trångt var i salen. Ja, väldigt trångt. Inte så mycket plats idag heller. Nej, det är ungefär lika stort som idag, tror jag. Eller nej, det är nog ungefär så mycket plats i salen nu, tror jag också. Ja, det borde det ju vara. Det känns inte som att det blir någon större. Mm. Nej, men de kan ju inte göra bredare vagnar nu. Nej, men de kan ju göra längre vagnar. Ja, du menar att det blir på det hållet? Ja, precis, den är bredare på ja, den. Precis så. Kolla vilken jävla toalett, alltså. Man ser att vi är lyx med fint porslin. Ja, i toaletten också, så där blir jag hemma. Och då är vi i andra klass. Ja. En modell av restaurangvagn. Det är lite annorlunda från idag. De har ett riktigt kök. Ser det finare ut. Ja, precis. Du kan ju se in här också. Ja, precis. Så. I köket. Jag är med kameran. Det är inte så bra där, men det var lite modellvagn av restaurangvagnen. Det här har vi för tredje klass blir det. Vilket borde vara en modell av det där tåget. Så vi nyss var inne i. Så jag har inte filmat det, tyvärr. Ola och Emma ska försöka köpa en tidning nu också. Ja, eller kronor också. Ja.